Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom avsnittet Formel för K i matte 2 böckerna av Holmström, matematik M. Okej. Formel för K är hela tiden så här. K är lika med det förändring i y, dividerar med förändring i x, eller skillnaden mellan 2y, dividerar med skillnaden mellan. Okej. Okay. Det är den som jag kommer att använda många gånger. Ska vi titta. Här. För A. Ska vi leta efter K. Så har vi. Jag ska använda den här som A. Punkt A. Och sen här den som punkt B. Så om jag skulle börja med punkt B då. Så har jag 2 minus 8. Alltså i värdena först. Dividera med 3 minus 5. Då har vi negativ 6 genom negativ 2 är lika med 3. Eller man kan göra att man kan börja med punkt A istället. Så har man 8 minus 2 genom 5 minus 3. Så har vi 6 genom 2 och det är också 3. Så jag har bevisat här att det spelar ingen roll vilken punkt vill ni då börja. Så länge ni börjar där hela tiden i den punkten. Felet är om man växlar. Okej, okay? B. Så om vi tittar på 5 minus 9. Dividerat med 3 minus 1. Alltså det här är mitt punkt A. Är punkt B. Så 5 minus 9 är ju negativ 4. Alltså negativ. Är det positiv 2 så har vi negativ. Eller man växlar, så 9 minus 5 genom 1 minus 3. Så har vi 4 genom negativ 2, det är också negativ 2.